väldigt viktig. Ja, naturligtvis en viktig match för Sverige, men kanske ännu viktigare för Frankrike som ganska onödigt tappade en poäng igår mot Litauen som kvitterade i slutsekunderna. Ett nonchalant Frankrike får jag säga från gårdagens match. Och jag tror nog att man är lite mer tända idag, fransmännen. Skulle man inte vinna idag så är man väldigt illa ute. Två av de mest framgångsrika landslagen i handboll under 90-talet. Men fransmännen har vanat, eller ovana får vi säga, att se loja ut i Europamästerskap. Det är där man inte har lyckats. Både 94 och 96 så gick det smågalet för Frankrike. Jackson Richardson, en av de mest sevärda fransmännen, är den som styr spelet inifrån centrum. Han kommer att spela tillsammans med nummer 18. Titta lite extra på den killen. Det är nämligen Stockland. Även om den här grabben Fernandes, en av de nya unga fransmännen, är den som gör det första målet i matchen. 1-0 för Frankrike. Ja, Fernandes fick kanske sitt internationella genombrott för ett par månader sedan i Supercup i Tyskland. Där han spelade väldigt bra och är en av den nya generationen. Andersson till Staffan Olsson och så stannar det hela upp på Dinar, Didier Dinar. Sverige som började bra igår mot Tyskland men som fick bekymmer. Och länge låg i kraftigt underläge mot Tyskland men sen visade moral och kunnande när man kom tillbaka och besegrade Tyskland. Mycket tack vare Magnus Wislander, Sivertsson och Lili Jobomi Vranjes. Och Peter Gentzel i mål förstås som gjorde en strålande insats. Ja, vi får absolut inte glömma Peter. Jag tycker han var direkt avgörande i slutskedet i gårdagens match. Plus samspelet mellan då Vranjes och Löfgren som fungerade till 100%. Det syntes att de hade tränat väldigt mycket tillsammans. De spelade enligt Redbergs Leeds vinnande modell och det gav resultat även i blågult. Richardson försöker klämma sig mellan Staffan Olsson och Wislander men där stänger de till dörren effektivt. Frikast för Frankrike och Richardson börjar om 3:40 i första halvlek. Sivertsson, Staffan Olsson, Magnus Andersson, Bengt Johansson fortsätter att lansera den här trion som första enhet så här i upptakten av EM. Magnus Andersson lämnar över till Staffan Olsson så in med Frändesjö då istället för Ola Lindgren som har försvarsuppgifter som primära uppdrag i blågult. Ni som missade 30 sekunder såg alldeles rätt, vi hade tekniska problem, vi ber om ursäkt om det, över det. Men nu är vi tillbaka live och direkt från Bolzano och handbolls-EM andra omgången. Bra spel av Olsson till Wislander och vi har straffkast för Sverige. Ja, ett typiskt Wislander genombrott där han kommer brett på vänstersidan. Magnus Wislander, en jätte i landslaget. Det sägs ju det att är Magnus Wislander frisk, hel och spelar på topp då vinner Sverige de stora matcherna. Jobomi Vranjes skjuter straff. Ska göra det mot Varaluto. Han gör enkelt, iskallt, ja. 1-1. Han fortsätter där han slutade igår med bra straffar. Han gjorde en direkt avgörande straff i gårdagens match också. Det kärvade annars när det gäller straffskyttet igår mot Tyskland. Magnus Andersson och Löfgren försökte. Det blev ingen större lycka av det. Vranjes var in och syndade även han en gång. Men sen sköt han säkert när det väl krävdes mål, det vill säga i slutet av matchen. Ja, faktiskt så missade vi fyra straffar i gårdagens match. Och det är någonting som vi måste göra mycket bättre idag. Landry tappar ut bollen. Det ger istället upphov för kontring för Sverige. Men fransmännen är väl samlade. Andersson till Wislander till Staffan Olsson. Härligt ute Pettersson. Åh, vad snyggt Sverige spelar sig fram till 2-1. När vi har hunnit in 5 minuter i första halvlek. Ja, det var en verkligt fint rullningsspel som Johan Pettersson får avsluta. Där han skjuter på insidan av målvakten. Och det är alltså Varaluto som står, inte gamle Godin. Ja, Godin har ju inte haft en sådär vidare bra säsong. Så har spelat sitt första år i tyska ligan i Hamlen. Som trillade ur första ligan. Och mycket tack vare att Godin inte har varit så bra som han brukar vara. Magnus Andersson, Wislander,
Svenskt anfall och Varloto tvingas kapitulera för tredje gången i matchen. Sverige fixar till fina 3-1. Ja, typiskt Wislander-mål. Det är inte så många som tror han ska skjuta i det här läget. Hårt trängd och så vidare. Men så skjuter han skottet runt försvararen. Wislander från tyska mästarlaget Kiel. Där han stannar ett år till minst. Han har ju skrivit på ett nytt kontrakt även om han var väldigt lockad av att återvända till Sverige och Redbergslid. Ja, han har väl kommit upp i den åldern nu så han tar ett år i taget. Men jag tror nog att Wislander, om han fortsätter så här, kan spela många år nu i Tyskland. I alla fall en 3-4. Han är ju den stora stjärnan i Kiel och har blivit väldigt hyllad efter alla framgångar som han har haft den här säsongen. Stockland bör man inte släppa många millimeter, för han är livsfarlig och nu har han skapat en straffsituation för fransmännen 6-29. Och Ensel släpper in målet. Straffen går förbi från Andrei Golik. Ja, när det gäller Stockland så kan man ju säga det också att han blev då utsett till världens bästa handbollsspelare 1997. Och han har fortsatt på den linjen här i den här säsongen i Minden. Han har vunnit skytteligan i Bundesliga. Kommer nästa år att spela i Japan. Vad han nu ska där göra egentligen? Ja, det är väl ganska mycket pengar som styr där, för att när det gäller handbollsmässigt så tror jag inte det är någon höjda att spela handboll där. Men Stockland, det var inte helt enigt det här med att Stockland skulle bli utsedd till världens bästa spelare. Han är ju livsfarlig framåt, men många anser att han har brister när det gäller försvarsuppgifterna. Jag skulle vilja säga så här, att han kan ju inte spela bakåt. Utan okay. Det är som du säger, han är envägsspelare. Magnus Andersson då till Wislander. Det är killar i alla fall som kan spela åt båda hållen. Wislander och Staffan Olsson inne tillsammans med Andersson. Bengt Johansson kör envetet med Frändesjö, Johan Pettersson på kanten och Sivertsson där inne. Och så Staffan Olsson, så får han fritt skottfält mycket tack vare att Wislander och Sivertsson ordnar en lucka för honom. Ja, det blir ett bra nedhåll där, och när Staffan får skjuta sig ostört så gör han mål. Staffan Olsson gör 4-2. Efter 7,5 minut, och det här ser ju riktigt bra ut för Sverige. Ja, alltså fortsätter Sverige så här så tror jag faktiskt vi kan se fram emot en ganska enkel match för dem. Sverige som aldrig har förlorat en viktig match mot Frankrike, trots att fransmännen alltså varit i absolut världstopp under 90-talet. Stockland, Peter Gentzel. Ja, ett dåligt avslut av Stockland. Han kan nästan bara skjuta i den hörnan och ganska trängd. Inget större uppbackning har han heller. Wislander fint bort mot Sivertsson, ny straff eftersom Stockland håller i Sivertssons arm precis när svensken ska skjuta. Ja, fantastiskt fin inspelning av Wislander som verkligen har börjat lysande idag. En av tre spelare som inte var med på den frivilliga träningen i morse. Staffan Olsson var inte heller där, Thorsson var inte med. Men å andra sidan så spelade Wislander 60 minuter mot Tyskland igår. 4-2, straff för Branjes. Han skjuter över! Oj, han bränner över med en halv meter. Tappade lite greppet om bollen och den slank över med en halv meter. Och 4-2 står sig när Frankrike går till motattack. Med Dill, nummer 5, in i centrum för att istället för Richardson vara den som dirigerar. Och Stockland är med och Fernandes. Som får läge att skjuta, spelar in mot Carvadec. Gileo är de nya spelarna också i Frankrike som spelade väldigt bra under VM i Japan. Men har kanske inte haft den där utvecklingen som han skådde honom. Ja, det där var ju vackert. Där gör han ett hemskt fint mål. 4-3 genom Gil. Och Sverige har tappat. Till 4-3. Jag skiftar i det svenska laget. Wislander, Magnus Andersson, Staffan Olsson leker boll ute på 9 meter. Med Magnus Andersson som dirigent den här gången. Richardson är som vanligt ute och försöker störa det svenska uppbyggnadsspelet i anfallet. Ja, det är livsfarligt att studsa bollen framför Richardson. Då kan man ganska lätt missa den. Och han är blixtsnabb när det gäller att sen forcera fram i kontringen. Andersson, Wislander, Staffan Olsson. Bra spel till Sivertsson. Vad snyggt han gör det där, Staffan. 5-3 till Sverige.
genom Thomas Sivertsson. Ja, en elegant inspelning av Staffan Olsson. Och Sivertsson blir bara säkrare och säkrare när han får de här lägena. Han var ju länge mannen bakom Per Kalén. Ja, jag tror att platsen snygg. Ja, jag tycker att Bengan har löst det på ett bra sätt. Han har Sivertsson, sen vet han också att han har Magnus Wislander som kanske är världens bästa linjespelare i många ögon. Många menar ju att Magnus Wislander kommer att avsluta sin karriär just som linjespelare. Ja, han är ju ofta inne på linjen efter att man har gjort övergångar både i landslaget och i sitt klubblag Kid. Jobbar han då mycket inne på linjen. Ska säga att det är ett kroatiskt domarpar. Och de här herrarna har vi stött på tidigare. De faktiskt med och dömde semifinalen 96 i EM. När Sverige mötte Ryssland och förlorade. Och det var efter ett par tveksamma domslut då som Bengt Johansson fick ett par utbrott. Och sen dess har han stor respekt för han fick en varning och tillsägelse när Stocklän drar sig fram och pumpar in 5-4. Reducering. Ja, där visar Stocklän sin storhet. Fintar bort Ola Lindgren med en överslagsfint. Stefan Stocklän. Kanske ska hjälpa till lite mer utifrån kanten där i det här läget. Frikast för Sverige. Och varningen skickar vi ut till Didier. Fem av de franska spelarna finns i Bundesliga normalt. Wislander, Magnus Andersson, frikast för Sverige. Wislander är oerhört svår att stoppa när han går fram. Ofta frikast när de tvingas ta till andra lagliga metoder. Dessutom frikast igen och ny varning. Den här gången kommer den till Golic. Som är en bosnier och spelade i Bosnien. Men har blivit fransk medborgare. Och därför finns han här på plats. Frankrike saknar ju två av sina bättre spelare i det här Europamästerskapet. Jag tänker då på Lachimy som är en väldigt duktig försvarsspelare. Sista matchen i Bundesliga så kom han i bråk med domarna, vilket föranledde att han blev avstängd i 6 månader från all handboll. Magnus Andersson drar det här skottet som han så ofta vill göra. Sverige får med sig bollen eftersom den tog på foten på den franske försvaren. Ja, det var en rejäl avstängning på fransmannen. Dessutom Jolin som inte spelar på kanten. Stort avbräck, korsbandsskadad. Ja, det blev han för 2 veckor sedan i en turnering i Frankrike. Wislander får bollen av Frändersjö dessförinnan avblåst. Frikast igen för Sverige. Många domslut nu. Och så tar Frändersjö skottet och går returen ut till Wislander. De får sig en ordentlig körare. Och han gör visserligen 6-4. Jag visar Wislander vilken styrka han har inne på som linjespelare också. Och fantastiskt skicklig på att ta returerna. Hoppas nu inte det var allt för allvarligt. Alltså ändå honom. Nej, det är ingen fara. Det krävs en hel del för att knäcka Magnus Wislander. Och det räcker inte med en och två man som här, utan det behövs mycket, mycket mer för att plocka bort Sveriges och kanske också världens bästa handbollsspelare Magnus Wislander. Ja, skickligt gjort det att kunna få upp skottet i höjden. 6-4. Gill. Golic. Fernandez, mål för Frankrike. Ja, Fernandez är en spelare som vi måste se upp lite med. Fortfarande har vi inte sett Stefan Löfgren. Eller Branjes i spel förutom i straffsituationerna då. Magnus Andersson spelar vidare med Staffan Olsson och Wislander. Jag ska säga det att på läktaren sitter ikväll, eller idag, Pierre Thorsson, Martin Bokvist och så har vi även Joakim Hansson Wigerup.
Två unga spelare och en jätteveteran, Pierre Thorsson, som skulle gjort sin 200:e landskamp idag. Och då ställs man med automatik över av Bengt Johansson, en tradition som han började med i VM-finalen 90, när han kastade bort Sten Sjögren upp på läktaren. Här drundrar Wislander in 7-5. Ja, Wislander fortsätter att storspela och håller kvar Sverige i ledningen. Nu har han visat det mesta, nu har han gjort genombrott, han har spelat in, han har skjutit, han klarar av det mesta. Tre mål av Wislander så här långt på fyra försök. Stockland, Gill. Får han med sig en straff av domarna. Ja, det var återigen den här unge spelaren Gill som kommer på genombrott. Och det är väl inte mycket att säga om det. Det franska anfallsspelet är betydligt rappare när Gill in istället för Richardson. Fernandez. Och så räddar Gensen en underbar VM-parad. Peter Gensel visar fortsatt självförtroende. Sivertsson får inte bollen med frikast eftersom Staffan är fasthållen. Wislander, Andersson, Staffan Olsson. Får ett brett spel och så en vågad passning mot Pettersson. Var det tänkt så blir det kontring istället. Dinard, Kärvadek mot Gensel och då hjälper det inte att vi har en underbar målvakt från Redberg Slid i den svenska buren. Det är reducerat för Frankrike fram till 7-6. Och Kärvadeks första mål. Kärvadek som kanske är en av världens bästa linjespelare. Då tänker jag att han är duktig i två vägar, han är även duktig bakåt. Vi spelar numera i Magdeburg i Tyskland. Annars är stommen hämtad från Montpellier i Frankrike, i det franska laget. Pettersson tar skottet på täckande Bourdet. Det är svensk boll igen. Staffan Olsson som har visat att han tänker använda sig av Johan Pettersson idag. Magnus Wislander i mål! 8-6! Ja, ligger på 80% här. Fyra mål på fem skott. Han har börjat fantastiskt bra, Wislander. Han är i lysande form. Han var en av dem som inte var magsjuk under Salmonella-härden som bröt ut efter Kroatia Cup. Då är alltså i perfekt trim. Gill, Fernandez mot Kärvadek, frikast för Frankrike. Gill, Stocklin, se upp nu. Gill snabbt går när fransmännen anfaller, men det går lite för fort för passningen är misslyckad bort mot Fernandez. Och så blir det istället upphov till ett svensk kontring, men bollen fastnade under läktaren och det gick långsamt för Staffan att ordna. Omställning till anfall. Oj, vilken passning från Magnus Andersson till Olsson. Men vilken räddning också av den franske målvakten Varaloto. Gensel svarar med lika perfekt räddning. Ja, nu har Peter kommit igång. Var Peter Gensels tredje riktiga räddning på 9 skott. Johan Pettersson som alltså spelar där ute istället för Pierre Thorsson idag. Frändesjö finns på den motsatta kanten. Wislander i centrum med Magnus Andersson, så rör sig Johan Pettersson in i centrum. Av planen så går det väldigt fort och det blir oroligt i det franska försvaret. Ja, försöker man en kombination, men fransmännen tror att det är en gurkbok som ska komma, så bryter man av den och kör det på andra hållet istället. Nära till lycka. Jag tror att Wislander skulle satsa själv där. Ofarlig passning av Staffan igen bort mot Johan Pettersson som blir tagen hårt där borta av Dinard som är en tuff lirare från Montpellier. Nej, Staff. Ja, kört fast lite grann nu i spelet.
Staffan Olsson söker Sivertsson, får frikastet med sig ändå, så domarsignalen är tydlig och det börjar om med Sverige i anfall. Magnus Wislander söker upp närkontakt med Richardson som är kvick och läser intentionen från Staffan Olsson och ställer fransmännen upp direkt, och så får Richardson bollen. Nej, det får han inte, istället blir det mål för Frankrike genom Bourdet. 8-7. Ja, Frankrike kommer snabbt i sitt kontringsspel. Det går inte. Nu tror jag att Bengan, som Staffan Olsson gjorde där. Nu tror jag att Bengan gör något byte här för att få lite mer fart på spelet. Ja, Sivertsson ut och går väl Wislander in på linjen, och då kommer vi att få se Stefan Löfgren istället. Som fick sitt genombrott i Europamästerskapen 94. Och sedan dess har varit dominerande i svenska elitserien och växer allt mer i slagstyrka internationellt. Här har ni Stefan, snabbt spel mot Wislander. Och man märker att det blir ett helt annat tempo på det svenska spelet när Stefan kommer in. Magnus Andersson, Löfgren trivs att spela ihop med de två. Löfgren, Andersson och bort mot Staffan Olsson, så får frikastet igen. Frändesjö trampar igenom, lobbar in, mål, vad snyggt! En härlig individuell prestation av Frändesjö. Och där hade han lobben lite bättre inställd idag än vad han hade igår. Ja, han hade en bedrövlig avslutning igår från samma position, men den här uppväger det. Ja, en stark prestation av Frändesjö. 19.30, 9-7 för Sverige mot Frankrike i EM i andra omgången. Han håller Stockland på att ställa till den. Han sökte upp mot Gill. Men passningen upp snappade stället av Fernandes. Stockland går rakt emot Magnus Andersson som fångar upp fransmannen. Stockland som lika gärna kan spela längst ut till höger. Här kommer han till skott, så tar han det och det går rakt över. Men det täcks upp också av svenska försvarare. Ola Lindgren får jobba mycket nu mot franska anfallsspelare som Stockland och Gill. Gensel räddar, Lindgren tar returen. Får Sverige börja om, det är tveksamt. Domarna, vi har ett jättefint kontringsläge. När Sverige har fördel av bollen så väljer ändå domarna att blåsa av. Staffan Olsson kommer igen och skjuter i mål. Vi har 10-7. Ja, bra målvaktsspel. Föranleder en kontring. Staffan Olsson gör sitt andra mål i matchen. På det där sättet. Målvakten är lite på bollen med ena armen. Godin blev utsedd till turneringens bästa målvakt precis innan EM i hemmaturneringen. Ja. Men han får trots det inte stå, utan man väljer att satsa på Varloto. Staffan Olsson omkull, han tappar väl luften i kollisionen. 10-8. Staffan Olsson som var skadad och ett osäkert kort. Men vadmuskeln har hållit igenom alla tester från Fredrik Nyqvist, landslagsläkaren. Och starkt att komma tillbaka, för att det såg ganska illa ut när han skadade sig i matchen mot Flensburg i Europacupen. Och var ju också borta ganska länge från träning, men har lyckats komma tillbaka på ett fint sätt. Även om jag tror att han orkar nog inte spela 60 minuter nu. Och på den positionen där vi har Staffan Olsson finns på bänken också Andreas Larsson från Lemgo, tyska Bundesliga. Ja, och även Jubomir Vranjes kan ju spela på den positionen, vilket han gjorde väldigt bra igår och också låg bakom lite grann den här vändningen av matchen. Ingen fara med Staffan, han är uppe direkt igen. Och Löfgren får nytt förtroende med Magnus Andersson, Staffan Olsson, Frändesjö, Wislander och Johan Pettersson. Här har ni Frändesjö till Löfgren, Andersson, Staffan. Snabbt spel av Sverige. Löfgren kommer inte bort från Bourdet utan får med sig frikastet, och så blir det lite varning bort mot Bourdet då, med andra ord. Han kramades lite väl länge med
Stefan. Och de som klagar på Bengt Johansson för att inte han släpper in unga spelare får väl inte belägg för det direkt när Stefan Löfgren skjuter, räddar franske målvakten direkt. Vi har en fransk boll, för här har vi Frändesjö, Löfgren, Johan Pettersson, Gensel, alla nya unga spelare tillsammans med Andersson, Wislander och Olsson. Så det är en ny mix. Kjervadek kommer in på linjen, skjuter 10-9 för Frankrike. Ja, återigen kontring från fransmännens sida och är man ganska vassa. Kjervadek återigen som gör ett kontringsmål. Får inte släppa Kjervadek på det sättet, för han är väldigt skicklig och säker i frilägen. Johan Pettersson, Staffan Olsson jobbar sig in mot att spela bort till Wislander, men det stängdes effektivt av Kjervadek. Det var väl annonserat och en domarsignal som du ruskar lite på huvudet åt. Nej då, jag bara tycker vi försöker få igång spelet lite bättre. 2 minuter ska vi ha på Dinar som åker ut när vi har klockan 22:47. Och då får Sverige favören av att spela i 6-5 i ställningen 10-9. EM 96 såg det ut på ungefär på samma sätt. Det var jämnt i halvlek, en bit in på andra, sen ryckte Sverige. Och så är det nu också, jämnt i första halvlek när vi har 7 minuter kvar att spela. Ja, genom tiden så har vi haft ganska lätt för att möta Frankrike, och vi har väl aldrig förlorat någon match i någon större turnering vad jag kan minnas. Nej, det har aldrig hänt. Sverige har aldrig förlorat någon viktig match överhuvudtaget, så har vi vunnit det mesta. Jag tror att det är 5 förluster totalt sett och 23 segrar genom åren. Och det talar ett väldigt tydligt språk. Och där ska ni komma ihåg, trots att Frankrike har varit i absolut världsklass. Går man ut och stör lite grann Frankrike, där kommer ett fint. Och där kommer Löfgren precis som han brukar göra. Kompromisslöst mitt emellan de franska försvararna. Den här gången Bourdet och Liantri. Ja, får en liten knuff och en frikast. Olsson matar upp Magnus Andersson. Stefan Löfgren bort mot Johan Pettersson. Och fräckt gjort av Staffan som hittar bort mot Frändesjö. Nu spelar Sverige vågad handboll. Magnus Andersson tar inte skott. Det blir fri skott. Fält istället för Staffan och returen går ut till Magnus Wislander och vi har 11-9. Det är om inte Magnus håller sig framme där på returen. Magnus Wislander framstår allt mer som den store ledaren även den här gången i en mästerskapsturnering för Sverige. Ja, och som tack får han vila lite grann i försvaret. Nu går man ut och tar 2 poäng, vilket var väldigt framgångsrikt i gårdagens match mot Tyskland. För första gången i EM så sitter Magnus Wislander och vilar ut. Han spelade samtliga 60 minuter igår. Har spelat fram tills att klockan stannade på 23:46 i andra matchens första halvlek. 11-9 till Sverige. Och 5 mål har han gjort på egen hand, Magnus Wislander. Sverige går ut med den här dubbelpunkten. Inne Vranjes istället. Golik. Stocklin. Skott på Ola Lindgrens fot och det ska bli nytt franskt anfall. Ja, Magnus Andersson får ta ut klubbkompisen Stockle här i punktmarkeringen. De stod och småpratade lite med varandra här nyss. Jag ska säga det att förutom Frankrike och Sverige så finns alltså Tyskland, Jugoslavien, Litauen och Italien i den här gruppen där 2 bästa lagen går till slutspelsemifinaler. Och eftersom Frankrike och Tyskland tillhör de 2 allra hetaste konkurrenterna tillsammans med Jugoslavien och Sverige så är det viktiga öppningsmatcher. Och viktigt att vinna, inte bara mot Tyskland igår utan även här mot Frankrike idag. Då har Sverige fått en perfekt start. Ja, då tror jag mycket är gjort i den här turnén om man skulle vinna dagens match. Oj, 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 vilken bössa han har! Ja, då visar kanske Stockler lite grann vad fan är det utse till världens bästa spelare 1997. Ja, tittar man bara på de kvaliteterna så är det lätt att förstå. Han skjuter då fruktansvärt hårt och placerat. Stefan Stockler, som alltså spelade i mindre men som kommer att vandra till Japan nästa säsong. Jag ska säga det att Jugoslavien vann öppningsmatchen igår och leder den här gruppen inför dagens spel.
men var väldigt pressat av Italien. Stefan Löfgren bra ut till Johan Pettersson som hittade lucka och knurrar in den till 12-10. Ja, fint avslut av Johan som har varierat nu ett skott insida och så kommer här en liten flipp och det gör ju naturligtvis att målvakten är ostött och nästa gång Johan får bollen där ute på kanten. Han är mister 100% så här långt. Två mål på två skottförsök. Och det är en tradition som Pierre Thorsson normalt brukar föra fram, så att det är en bra arvtagare i Johan Pettersson. Jag tycker vår kantspelare har fått lite mer bollar att jobba med idag. Igår var det inte mycket avslut från kanterna. Här står Sverige kvar på 6 meter, går inte ut på skytten Fernandes, därför har vi 12-11. Ja, det var Fernandes fjärde mål. Han har kommit lite väl lätt till. Det var en av de detaljer som Bengt Johansson gick igenom i laget igår. Dels att få bredd i anfallsspelet, alltså använda kanterna på ett annat sätt vad som skedde igår. Och dessutom komma ut på skyttarna effektivare än vad man gjorde igår. Det misslyckas man med i det här läget. Frändesjö tappar bollen och får den hårt av Stefan Löfgren. Som har distinkta passningar. Bourdé, Dinard, Richardson. Franska försvarsspelare inne. Och spelar anfallshandboll och så byter den franske kaptenen Daniel Constantini ut. Richardson, Dinard, Bourdé och de andra skickar in de som ska göra det framåt, det vill säga Stockland, Fernandes och Gill. Ja, man byter tre spelare och det är i så, franska det, laget. Det är många lag som gör det i det här Europamästerskapet. Det var väl ryssarna egentligen som började med... Ja, man byter ju fyra stycken. Ja. Men det är en liten tendens här faktiskt att man byter väldigt mycket. Man har lite försvarsspecialister och anfallsspecialister. Och vissa hävdar att det är mot själva idén att spela handboll på det sättet, utan man ska ha kompletta handbollsspelare. Men vem kan argumentera när det är fritt fram att göra vad man vill med spelarmaterialet egentligen? Stockland Gill. Stockland. Underbar passning till Fernandes. Och vilket franskt spel. Vi har 12-12. Ja, en underbar kombination. Det var återigen Fernandes som fick avsluta efter en härlig luftpassning från Stockland. Han är bara 21 år, Fernandes. Spelar i Toulouse. Blev fransk cupmästare och ett av de stora framtidsnamnen i fransk handboll. Tillsammans med Gill, som är året äldre. Ny generation på gång. Stefan Löfgren, nej, blir inte mål. Han räddar ju Varloto. 12 lika, snabb kontring för Frankrike. Richardson stannar upp. Nej, han spelar fram Dinard och så har Frankrike vänt. Ja, vi är inte riktigt med tillbaka i försvarsspelet. Vi hinner inte organisera oss och då är alltså Frankrike livsfarliga. Richardson är förödande effektiv när det gäller kontringsspel. Hittar han inte själv rätt så är han en mästare på att uppfatta fria spelare. Magnus Andersson, 1,5 minut kvar av halvleken när Frändesjö levererar bollen till Andersson igen. Staffan Olsson, Sverige behöver komma till ett avslut. Frändesjö får det också, skjuter rakt på Varloto. Och spring hem nu Sverige. Balletou spelar väldigt bra för tillfället. Bourdé. Och så tappar istället Golik-bollen. Tur för Sverige. Bra av Gensel som uppfattar situationen. Utåt till Johan Pettersson. Där kommer bollen ut. Johan tar ett avslut. Johan där! Ja, bra gjort. Fint utspel av Staffan Olsson. Det finns en hel del svenska supportrar som ser Johan Pettersson tvekat, tyckte jag, för ett ögonblick. Men sen går han resolut in och drar 13-13 och han är fortfarande lika effektiv som tidigare. Det vill säga han har satt allt han har haft i fria lägen. Tre mål för Johan så här långt. Ska fransmännen få sista avslutet. Ja, Gill tar ett tidigt avslut. Och det ger istället möjlighet för Sverige. Oj, då har vi kontringsläge. Ola Lindgren, Magnus Andersson håller Sverige kvar. Trycket då i anfallsspelet i kontringen. Ola Lindgren till Wislander. Får vi en avslut där Magnus Andersson står stilla och spelar handboll till Staffan Olsson. Då vill Sverige få ett sista avslut i halvleken. Wislander tappar bollen. Andersson tappar bollen. Och istället då Frankrike som kan kontra. Komma tillbaka. Golik mot Gensel. Gensel står i vägen. Ja,
Lettgren. Och så får Sverige möjligheten med Johan Pettersson. Kör på, det är bara 5 sekunder kvar. Håll trycket, Johan. Skjuter så på täckande fransman. Och ja, så har vi då 13 lika efter första halvlekens spel. Vi är strax tillbaka med andra halvleken härifrån Bolzano. Vi vet väl att ni har möjligheten att rösta fram matchens bästa lirare. Det sker i halvlek nummer 2. EM i Bolzano, Italien, Sverige mot Frankrike. Helt jämnt efter första halvlek. 13 mål mot 13 nu när vi gör oss beredda för andra parten. Och Kent-Harry Andersson, det är inte samma gnista i något av lagen egentligen jämfört med premiäromgången igår. Det verkar lite avslaget. Sverige är ju kanske lite nyfiken. Man lyckades vända matchen igår och vinna med ett mål. Medan då Frankrike kanske lite mer tända och tvingade att vinna idag. Nu har Bengan ändrat lite grann här i laguppställningen och kör då RIK-uppställningen kan man säga. Branje som kommit in och spelar med Lövgren och för detta RIK och Magnus Wislander. Vilket var succé i gårdagens match. Wislander så räddar Valor 2 och har gjort det 8 gånger så här långt i matchen och franska målvakten. Jag tror det är Godin som har kommit in här. Ja, det är Godin, förlåt. Det är Godin som står nu. Riktigt. Då räddar han för första gången, för han stod inte i första halvlek. Då var det Varloto som vaktade i Frankrike. Alltså ett litet taktiskt byte av Constantini, den franska förbundskaptenen, den Gil Fernandes som har gjort 5 mål i första halvlek. Går upp och tar skott. Nej, han försöker spela in till Kärvadek. Gör ett franskt frikast fast... Ja, ett dåligt inspel av där, men få ett turaktigt frikast. Och Sverige gör alltså den skiftningen att man har Branjes inne tillsammans med Lövgren i anfallsmässigt. I försvaret så är det som tidigare, fast Branjes står där bak och så missar Kärvadek ett friläge. Det kommer alldeles för enkelt igenom där. Måste Sverige stänga till bättre. Branjes ut till Frändesjö. Många för detta RIK-are på planen just nu. Staffan Olsson inte en av dem. Han kommer ju bort ifrån Skånela och Cliff han istället. Stockholm. Och numera i Kiel tillsammans med Magnus Wislander. Och då byter Staffan Olsson med Lövgren. Då får vi in Branjes, Wislander och Lövgren. Tempo efterlyses i det svenska anfallsspelet. Så tidig avblåsning av domarna. En läcker inspelning av Stefan Lövgren. Lövgren, Branjes, Pettersson. Wislander inne med Sivertsson på linjen och ger fullt jobb för Bourdé, Dinar och Kärvadek. Frändesjö fräck, bryter sig bara fram, men det går inte vägen eftersom Godin börjar strålande när han kommer in i andra halvlek. Golik mot Gensel, vi har ledning för Frankrike. Ja, Frankrike kommer väldigt snabbt i sitt kontringsspel. Golik skjuter Frankrike fram till 14-13 efter 2:30 spel av andra halvlek. Wislander, Vranjes. Tidigt skott av Lövgren, får Sverige bollen. Nej, det blir istället Golik som tar den. Och Stocklän. Ja, vi kanske ska ha lite längre tålamod i vårt anfallsspel. Golik strax direkt på kontring. Låg högt ovanför de svenska försvararna när Stocklän tog bollen. Golik då med Fernandes, Gill. Stocklän längst ute till höger. Ger kraft åt Bourdé som skjuts istället. Inspel till Kärvadek. Hålls undan av Staffan Olsson. Frikast för Frankrike. Det fanns en oro inför turneringen om den här sjukdomen. Salmonellan skulle ta ner krafterna. Och jag vet att den oron finns kvar. Men man vet inte om de här spelarna orkar 2 så tuffa matcher inom loppet av bara 24 timmar. Och att effekten kommer i match nummer 2, alltså idag. Vilket skulle vara förödande för Sverige och EM-spelet. Gil Fernandes. Bourdé.
Hernandez igen, men Sverige är fort ut med Sivertsson och Frändesjö. Och Brandi som täcker undan. Bra spel mot Bordé, men Gensel står i vägen. Vad kvickt han löpte runt Bordé och hittade en fri lucka. Vranjes, Wislander, Olsson kommer igenom och strust, drar han in, knorr under Godin och så har vi en som 14 lika. Ja, bra tryck i svenska kontringsspelet. Det är lite där vi måste komma lite snabbare framåt i kontringarna. Staffans tredje mål i matchen. Staffan Olsson. Gill, Stockland, Bordé stannar mot Sivertsson som är resolut portvakt. Bra igen, Gensel ser ännu en gång till att Sverige får en möjlighet till ett snabbt anfallsspel. Staffan Olsson kommer inte runt, tvingas att stanna upp mot Gill och ta ett frikast istället och få in ett nytt upporganiserat svenskt anfallsspel. Vranjes, Wislander. Då spelar man med Staffan Olsson istället med Lövgren här. Staffan. Till Sivert Olsson. Han är ju en mästare Staffan Olsson på att hitta in på linjen till Sivert. Ja, fint inspel av Staffan igen och Stefan Lövgren träder fram för att lägga straffen. 5 minuter och 19 sekunder. Spelat av andra halvlek helt jämnt mellan Sverige och Frankrike. 14-14 när vi har Lövgren mot Godin som får sin skarp tillsägelse av domaren. Står på rätt plats. Lövgren tittar, lyssnar efter signalen, får den. Mål för Sverige, 15-14. Goal for Sweden, scored by number 9. Lövgrens första mål i matchen. Och det tackar vi för. Bordé, Gill. Härligt spel av Frankrike. Vilken räddning av Gensel som följer med rörelsen från Kärvadäck och stänger vägen för den franske skytten. Staffan Olsson tappar bollen, lite slarvigt. Kärvadäck vänder för Frankrike. Nu går rundan där Bordé. Men så Johan Pettersson är effektivt med och slår bollen bort från den franska kontringsmöjligheten. Efter 6-0-7 så har vi ett franskt frikast. Vad som är bra nu är att Peter verkligen har kommit igång i målet och har räddat oss nu vid tre tillfällen. Och det är viktigt att han har målformen bevarad. Målvaktsformen bevarad. Sveriges 6-0-försvar fortsätter att skörda framgångar. Och här har man, förutom vid ett par enstaka tillfällen, varit väldigt konsekvent i satsningen på 6-0. Det vill säga att alla spelarna finns inne runt den blåa försvars... Vi spelar Frankrike med Bordé som högernia. Och så har man flyttat ut Stockler som högerkantspelare, vilket jag tror inte passar honom så väl. Men det visar lite grann att man har problem på sin högersexa i och med att Cholet blev skadad strax innan EM. Ja, tänk Cholet och Stockler i samarbete där. Det var effektivt värre tidigare för Frankrike. Staffan Olsson, Johan Pettersson är det som finns inne på planen längst ut till höger för Sverige. Och så är det en sån här fin passning. Lite lätt sak med handleden, bara trycker han iväg bollen in till Thomas Sivertsson. Det ser så väldigt enkelt ut när Staffan Olsson placerar bollen in till den svenska linjespelaren. Ja, liknande inspel som föranledde straffkast i förra anfallet. Kommer väldigt oannonserat, men nu är Staffan ute på bänken och gett plats istället för Stefan Lövgren tillsammans med Wislander och Vranjes. Vranjes kommer väldigt fart, tar sig rakt igen och skjuter i ribban. Snyggt svenskt spel annars. Bra gjort av Stefan Lövgren som läser upp spelet från Frankrike. Lövgren tar skott själv i mål! Härligt gjort av Stefan Lövgren.
får hoppas att han kommer igång lite grann i sitt målskytte nu. Nu har han satt en straff och gjort ett väldigt fint mål här i Konting. Två raka mål av Stefan Lövgren har gett Sverige ledningen med 16-14. Bourdain och Cervadec, men det är många att passera. Gensel en av dem, men det är straff dessförinnan eftersom Frändö är täckt in i målområdet. Ja, där är Cervadec väldigt stark och där måste försvarsspelaren ha hjälp om att kunna stå emot Cervadec. Otroligt stark i sina ben. Om man ska gå efter det officiella programmet så är han 105 cm lång och väger 198 kilo. Jag tror att de har gjort något lite fel här. Ja, det är väl lite överdrivet. Jag tror man ska vända på det hela. Det är en stark stor spelare, Cervadec nummer 7 i det franska laget. Här har vi Stockland, vass skytt, världens bästa spelare nu mot Peter Gensel, Sveriges bästa målvakt. Och Gensel räddar! Ja, Gensel har varit helt fantastisk nu här en period i andra halvlek. Det sitter en ganska nöjd för detta stjärnmålvakt längre bort på våran bänkrad. Mats Olsson som är här med Svensk Radio sitter och ler lite grann när han ser arvtagaren Peter Gensel storspela återigen för Sverige. Magnus Wislander. Frändesjö dras i armen, straffen är självklar. Stockland räddar sig kvar på banan. Det där är ett otyg när de rycker tag. Som jag sa tidigare så borde inte Stockland få spela i försvaret överhuvudtaget. Han är bara koncentrerad på att skjuta mål. Lövgren är nu lika koncentrerad på att skjuta mål på den här straffen. Och så räddar Godin som också har varit en duktig målvakt sen han kom in. Och tur var att Magnus Wislander kivade lite grann. Han satt kvar på svenska bänken. Och den här kontringsmöjligheten som såg ut som en självklar målchans i Frankrike, den försvann. Eftersom jag tror bollen tog på en fransk fot. Och det blev svenskt istället. Vi ska strax få möjligheten att rösta fram matchens bästa spelare. Vi kommer att få tre stycken alternativ som lanseras av Kent Harry Andersson. Och dessutom vet ni att ni har chansen att vinna en resa för två personer till fotbolls-VM. Stefan Lövgren, oj vad han gör det där bra. Han grejar på egen hand en straff eftersom Richardson inte förmår att hänga med i de kvicka vändningarna när han stegar om mot det franska målet. Vad han är duktig just i det här läget. Ja, nu har verkligen Stefan kommit igång och det är tydligen idag också RK:arna som ska visa vägen. Både Peter i målet och Stefan är direkt anledning till att Sverige leder nu med två mål. Förlåt, tre mål. Tre mål nu. 17-14 ska det vara. Penalty goal for number 17, Ljubomir Vranje. Då 17-14 och 20 minuter kvar av matchen när Stefan Lövgren gör mål igen. Tredje raka målet har fört upp Sverige från 14 lika nu till ledning 17-14. Staffan Olsson lever farligt. Här tjafsas det inte alls med domarparet som det gjordes igår. Här vet de att det blir direkt två minuter om det blir diskussioner med domarna. Det har Bengt Johansson gått igenom med spelarna. Han har fått strikta order om att här håller ni tyst. Snabbt framspel. Försök av inspel till Gill mot Cervadec. Jag tror att man har bytt linjespelare nu här. Det är Susu som spelar inne på linjen i Frankrike. Gill Fernandez i samarbetet. Så kommer då två minuters utvisning på Magnus Wislander. Och då kommer Sverige att få spela med decimerat antal spelare i två minuter. Och Susu, nummer 14, har ersatt Cervadec på linjen. Gill tar skott. Och här hinner inte svenska försvaret gå ut för att ta bort Gill. För dessutom så var det ganska så öppet för inspel till en nyinsatt Susu. 17-15. Ja, automatiskt så spelar vi defensiva när vi har en man utvisad och det utnyttjar OG direkt med, som har en fantastisk fin skyttekapacitet. Långsamt transporterar nu Sverige runt bollen för att få tiden att gå på utvisningen av Wislander. Andersson, Lövgren, Frändesjö
Vranjes tar chans och kommer emellan och skjuter i mål. Och Dinar släpper Vranjes, eller ska vi säga att 1,66 meter Vranjes går förbi. Ja, stark gjort av Jobomir att i det här läget 5-6 göra det här genombrottet. Och Sverige lever vidare. I ledning 3 mål, 18-15, mycket tack vare Redbergs liv, Lövgren och Vranjes och Peter Gentzel i mål. Fritt fram, rakt på, går Dill in och så gör han sitt 7:e mål i matchen, 18-16. Vi blir lite bortspärrade där så att GIF har en jättestor lucka att göra mål på. Någonting händer in här. Det är Staffan Olsson som har fått sig en smäll. Ja, han ligger ner. Det där ser inte alls bra ut, Kent Harry. Det här ser riktigt illa ut däremot. Mycket obehaglig situation. Ligger helt utslagen. Ja, det är bra. Han rör på armarna. Och han har fått ett smäll i pannan. Oj, oj, oj. Ja. Och jag tror att Staffan kommer tillbaka. Ja, tror du det? Här får ni se det igen. Oj, det är huvud mot huvud. Ja. Han går ut för att sy, förmodligen, för han blöder från pannan, ögonbrynet. När Staffan Olsson går ut till omklädningsrummet. Det hjälper då med läkare Fredrik Nyqvist. Ja, då kommer nog Bengarna att använda Ola Lindgren på Staffans plats i försvarsspelet. Han är fram och snackar med Ola Lindgren nu. Petade lite grann på axeln på Andreas Larsson som inte tar av sig om träningsoverallen utan sitter kvar. I anfall då, 18-16 för Sverige. Staffan Olsson borta känns inte bra. Frändesjö gör det där enkelt, galant. 18-16 blir 19-16. Återigen ett jättefin individuell prestation av Frändesjö. Vi har spelat bra här i 5-6-spelet. Ja, nu kommer Wislander in igen och Gentzel gör en härlig fotparad. Tvingar ut bollen och får den till Vranjes. Nu har Sverige flyt. Vranjes, Lövgren, Frändesjö. Svår passning av Lövgren till Wislander. Fantastisk passning av Stockler. En underbar passning fram till Golink. Och då har vi reducerat 19-17. Där gick det undan värre när Golink kom in. Sprang förbi Gentzel som var långt ute i banan. Lövgren spelar vidare med Vranjes och Wislander ute på 9 meter. Sivertsson står på linjen och jämnar väg för Vranjes som inte kommer förbi Dinar den här gången. Turneringens minste spelare, Jobomir Vranjes i storlek vill säga. Han är ju stor när det handlar om själva spelkvaliteterna. Vranjes skjuter med räddning av Godin. Helt klart är att Godin har öppnat strålande i andra halvlek. Richardson. Bourdais springer rakt på. Vi kommer från offensiv fallstyrmer alltså. Alldeles efter domarna. Bourdais försökte springa ner svenska försvaret. Lövgren testar uppmärksamheten hos Dinar. Springer upp på ordinarie position. Ut till vänster, Johan Pettersson. Det var länge sedan han fick någonting att spela med. Har stått lite overksam ute till höger. Jobomir Vranjes söker in mot Wislander istället. Frändesjö då, rör sig in i mitten för att hjälpa Sivertsson. Stör han bort Richardson, men lyckas inte. Wislander går in och får frikast med sig mot Bourdais. Och Sverige skapar någonting snart. Wislander, Vranjes, Pettersson, Lövgren, skott i mål! Nu är han effektiv, Lövgren. Ja, nu lyckas han även med sitt distansskytte och nu är Stefan verkligen på gång.
Ska vi ta det här med matchens bästa lirare? Så ska ni få dem presenterade för er. Om ett kort tag. Gil Fernandez. Bordé räddar Gensel. Straff för Frankrike i ställningen 20-17. Och så fort vi har slagit straffen, eller skjutit straffen, så kommer ni att få se de tre kandidaterna. Som vår expert Kent-Arne Andersson har hittat. Glick mot Gensel. Viktigt läge. Gensel tvingas kapitulera mot fransmannen. Vi har 20-17. 16 minuter spelat av halvlek nummer 2. Kandidat nummer 1 har ni i bild. Han heter nämligen Peter Gensel. Kandidat nummer 2 är Stefan Lövgren. Kandidat nummer 3 är Magnus Wislander. Alltså Gensel, Lövgren, Wislander. Ring och rösta, ni har chans att vinna en resa för 2 personer till fotbolls-VM och mötet mellan Tyskland och USA i Paris 16 juni. Sätt igång och rösta. Johan Pettersson, 21-18. Ja, Johan fortsätter verkligen att övertyga här i sitt kantskytte. Frankrike har också ändrat sin försvarstaktik lite grann. Man spelar alltså med 2 offensiva försvarare långt framme på Sveriges 9-meterspelare. Petterssons fjärde mål. Och bra variation i sitt skytte från kanten. Kommer han inte emellan där, Fernandes. Frankrike vann världsmästerskapen 1995. Men många av de spelarna är borta ur det här laget. Det har varit ett generationsskifte. Sverige låg ju i ålder jämsides med Frankrike länge. Konstantin och Bengt Johansson började ju jobba som förbundskapten i stort sett samtidigt. Och valde samma koncept. Skott från Fernandes, retur till Gil. Gensel räddar igen. Men så blir det avlåst och vi kommer att ha svensk boll, ja, eftersom det är ett övertramp. Ja, och som du ser är återigen Staffan Olsson inne på planen. Ja, det är han. Och det var väl det jag sa, va? Man är van att se Staffan i den här situationen liggande. Och, så att jag räknar med honom att han var tillbaka. Det är därför du är expert. Ja, tack. För du vet att han behövde bara sy 4 steg och komma ut igen. Det måste man tåla som handbollsspelare. Ja, det krävs ett och annat. En hård fysisk sport. Nu sitter Staffan på bänken, för nu är Lövgren inne i spel igen med Vranjes. Ut till Johan Pettersson, kommer han in och knarrar, det gör han faktiskt! Ett hopplöst läge för Johan Pettersson och vi sitter i vinkel här vid målet. Och det fanns ingen chans egentligen, men han hittar knorrläget. Ja, fantastiskt kul för Johan att göra en sån här fin match idag. Han måste ha en bra tränare. Absolut. Han spelar i Dortmund. Och där finns också Kent-Harry Andersson normalt i Bundesliga nummer 2. Skott av Stocklän, vasst, effektivt. Vi har 22-19. Ja, sagt det förr, Stocklän får man inte lämna obevakad. Det smäller då definitivt till. Och det är omöjligt för Peter Gensel att reagera på det skottet. Wislander. Vranjes, Lövgren. Vranjes över till Wislander, skott över av Magnus. Då vänder Richardson spelet kvickt för Frankrike. Och den här gången så skjuter Stocklän i täckande blocket hos Stefan Lövgren. Ut med Vranjes in med Ola Lindgren i försvaret. Bra jobbat tillbaka i försvar av Stefan Lövgren. Och när Ola Lindgren kommer in så skiftar Stefan Lövgren plats i försvaret. Gil, Stocklän, Gil, Fernandes, Gil, mål för Frankrike, 22-20. Ja, Frankrike har definitivt inte gett upp den här matchen nu. Nej, Konstantin, förbundskapten, jobbar nog kopiöst. Ständigt i rörelse nere på franska bänken, Daniel Costantini.
Vranjes. Snabba rörelse. Får inte hålla på och leka framför Richardson. Löfgren. De där passningarna när Richardson spelar där i mittförsvaret, de får man bara inte slå. Han har en speluppfattning, är väldigt kvick i tanken och i händerna. Jackson Richardson. Även han har blivit vald till världens bästa handbollsspelare. En gång i tiden. Löfgren mot Sivertsson, frikast för Sverige. Det är nu det kommer att avgöras. Nu är vi inne i de sista 10 kritiska minuterna av matchen. 22-20 för Sverige mot Frankrike. Magnus Wislander, långt av. Ett annonserat skott som inte är några problem alls för Godin. Bourdieu då för Frankrike. Hinner Sverige ställa upp med försvaret? Ja. Stockland springer rakt in i Sivertsson. Och då har vi 2 minuter på Thomas. 20:43 när Stockland får sig körare av Sivertsson. Nu är vi inne i en lite kritisk period här. Nu gäller det att klara den här utvisningsperioden. Då tar vi matchens kandidater igen till bästa spelare. Kandidat nummer ett, Peter Gentzel. Kandidat nummer 2, Stefan Löfgren. Och tredje kandidat är Magnus Wislander. Gentzel, Löfgren, Wislander. En resa för 2 personer till fotbolls-VM. Tyskland, USA i Paris ligger i potten. Rösta fram matchens bästa spelare och gör det nu. Fernandes, Jackson, Richardson som spelar återigen på bekostnad av Gill. Stockland, Gentzel räddar, spelar en avgörande roll även idag, precis som igår kväll. Richardson väntar på domarsignal, får det inte, där kommer den. Tickar sekunderna iväg på utvisningen av Sivertsson. Fernandes kommer högt upp och skjuter utanför. Men det var svårt läge också eftersom Staffan Olsson och Ola Lindgren bevakade fransmannen. Och Peter Gentzel låg i sin vänstra hörna där Fernandes vanligtvis skjuter. Så vi ska nu vara glada att inte skottet gick på mål. Sverige är ett fördröjande anfallsspel. Det gäller att låta tiden gå. Thomas Sivertsson gör sig beredd. Sätter på nytt klister på fingrarna. Löfgren, nej, så får man inte spela handboll mot Jackson Richardson. Vi har ju sagt det hur många gånger som helst. Golik mot Gentzel, mål! Ja, Richardson är fantastisk i den där positionen som försvarsspelare. Det är ingen i hela världen som kan spela som han gör det. Han har varit med länge nu i den positionen för Frankrike. Men det går inte att spela smånät framför Richardson, för då är han där och tar bollen direkt. 22-21 nu. Ska det bli lika spännande och dramatiskt som igår? Vranjes. Löfgren ut mot Frändesjö. Kommer han åt? Nej, han har Stockland mot sig, så går han omkull. Svent frikast. Tar vi ett frikast och så kommer väl Sivertsson in i spel. Ja, det gör han nu. Nu är Sverige fulltaligt igen. Tack för det. In för att ta strid med Kervadec och Bourdieu och Dinard. Thomas Sivertsson från Drott. Vranjes kommer emellan, skjuter utanför. Och då har Frankrike möjlighet att komma i kapp. Ja, ett par dyrbara missade av Vranjes. Han gör det alltihopa så väldigt fint, kommer igenom. Men avslutet är inte lika bra. Ska det glida ifrån Sverige? Eller ska Sverige precis som igår komma tillbaka när det såg kärvast nu? Richardson, Stockland, Fernandes. Felpassning av fransmännen. Gentzel uppfattar det hela. Snor åt sig bollen ut i Wislander med den. Richardson haltar av. Trampade snett. Otakt i det franska laget när Staffan Olsson får skjuta. Och får han ett frikast med sig också. Richardson stukar foten förmodligen. Och det är definitivt inte bra för det franska laget. Richardson har spelat fantastiskt bra i försvaret här i andra halvlek.
Se om de kan tejpa upp foten på honom. Det ser illa ut för fransmannen som ligger bakom den franska bänken nu. Vranjes i anfall. Golic ute för att täcka av Lövgren. Vranjes farlig passning igen mot Lövgren. Så är det snålt spelat av Magnus Andersson som Sverige. Lite tur som får den här passningen. Med, eller får den här... Kervadec håller lite Wislander i tröjan. Jag skulle kunna tänka mig att få 2 minuter för det. Ja, jag undrar inte han får 2 minuter egentligen för att han snackade med domaren också. Det kan vara hans reaktion också. Att han inte var ensam med domslutet. Det är ju klart att han är ju inte i närheten av Wislander där. Sen vänder han som och säger något till de kroatiska domarna. Och då blir det 2 minuter när vi har spelat 24 och 20. Har vi Kervadec på utvisnings... bänken, Kervadec. Det är inte vanligt att Kervadec får utvisning för protest mot domarna. En fantastiskt fin idrottskille. Staffan Olsson är lika bra på att skjuta från den positionen som någonsin tidigare. Får han bara luckan så smäller det till 23-21. Och man jobbar kopiöst nu med Richardsons fotskada. Och jag tror att man måste ha in Richardson igen i försvaret att man ska klara det här. Ska vi dra matchens kandidater igen till bästa spelare? Kandidat nummer 1 är Peter Gentzel. Nummer 2 är Lövgren och kandidat nummer 3 är Magnus Wislander. Gentzel, Lövgren, Wislander. 3 kandidater till matchens bästa spelare. Vi ringer och röstar och ni har chans att vinna ett specialpris i form av en resa för 2 personer till fotbolls-VM. Tvåmålsunderläge för fransmännen som är desperat poängbehov. Johan Pettersson springer in och tar bra jobbat av Johan i försvaret. Han gör en väldigt fin match, Johan Pettersson. Hade vi haft 4 kandidater så hade han varit den 4:e. Magnus Andersson, Staffan Olsson. Lövgren. Måste vi spela oss till ett mål här i 6-5-spelet så tror jag matchen är körd. Andersson, Lövgren och så tar det på foten på Stockland i svensk boll. Kan Sverige bara knäppa dit ytterligare ett mål nu så känns det som att det kan bli en angenämare resa för Sverige genom turneringen. Staffan Olsson. Tar skott själv! Staffan Olsson kommer in när det krävs. Gör 24-21. Nysynd. Och så öser han in 2 raka mål. Ja, han fick en 7-8 stygn och så gick han in och gjorde och avgjorde matchen här med 2-0. Staffans 5:e mål. Då är han lika bra som Magnus Wislander och Johan Pettersson. Det där går inte. Man får inte släppa Fernandes för han är den främste skytten i det franska laget. Återigen så skjuter han i onormal hörna för hans del. Peter är till vänster återigen. Och Richardson ser inte ut att kunna spela med den här matchen. Nej, det går inte. Det ser ut som det är knäet som han har skadat och då kan det vara verkligen illa. Ja, då är det hopplöst för Frankrike fortsättningen också för då måste man ta Tyskland, de måste besegra Jugoslavien och göra det utan Richardson känns ju mer än svårt. Lövgren, Vranjes, Johan Pettersson, räddning av Godin. Den här gången så står han kvar Godin och avvaktar riktningen på Petterssons skott. 24-22, 2,5 minuter kvar. Det här är långt ifrån avgjort, men Gentzel räddar ju. Frändesjö lugnar ner, tar inte den snabba kontringen via Lövgren och Wislander. Utan Sverige spelar fördröjande, avvaktande, lugnt, välj vilket ord ni vill. Det går långsamt hur som helst. Lövgren. Vranjes då, kan han komma igång med sina snabba fötter? Vranjes tar om, då kommer avlåsningen. Du måste gå och satsa, ta frikast. Där kommer det. Det var i sista sekunden som Vranjes grejade det här frikandet. Annars hade det varit en passiv avblåsning. Och så slarvar Magnus Andersson bort, det höll jag på att säga. Men så har Sverige lite tur med domsluten också, Kenta. Det här är Lövgren till Frändesjö! Oj, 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 oj. Vilket mål av Frändesjö! Ja.
Ett fantastiskt vackert mål. Europamästerskapet vackraste hittills, ska vi säga det? Ja, det skriver jag under på, för det var ju svält. 25-22. Han fångar bollen med en hand också. Golik. Fernandes skjuter utanför buren. Hårt trängd av Staffan Olsson som får 2 minuters utvisning. Klockan är stannad på 1 minut och 20 sekunder kvar i matchen. Vi tar matchens bästa lirare. Vi har 3 kandidater att välja på. Peter Gentzel, Stefan Löfgren och Magnus Islander. Kandidat 1, Gentzel 2, Löfgren 3, Islander. 1.20 kvar, 3 mål upp för Sverige. Det här ska inte Sverige tappa. Nej, det här klarar vi. Vi kan nog räkna med att det kommer ganska snabba avslut från Frankrikes sida nu. Dinard, Fernandes, Stockland, Dinard. Så tar skottet. Och där kom då en domare. En domare gav Sverige bollen, den andra skänker den tillbaka till Frankrike. Men det är bara en. Det är bara en minut kvar nu. Det kommer återigen ett snabbt avslut och Sverige har bollen. Och nu tror jag att vi kan andas ut och glädja oss att Sveriges andra seger i den här turneringen. Och rikta in oss på fortsatta äventyr i turneringen. Vi har ju kvar att möta Jugoslavien, Litauen och Italien. Och ni kan ringa och rösta på matchens bästa spelare. Och de olika alternativ som finns i alternativ 1, Gentzel 2, Löfgren 3, Magnus Wislander. Magnus Andersson till Vranjes. Sverige kommer att defilera in ytterligare 2 poängare och faktum kvarstår, traditionens makt är stor. Sverige har aldrig förlorat en viktig match mot Frankrike och gör inte heller Europamästerskapen 1998. Tiden går och det går i svensk riktning. Svensk medvind blåser i Bolzano. Magnus Wislander får inte chansen att skjuta, stegfel på Vranjes. Det spelar ingen roll för där går slutsignalen. Vi har svensk seger. 25 mål emot 22. Vilken start på EM. Ja, en bra start och trots att det verkar lite dagen efter idag i det svenska laget så vinner man trots allt ganska komfortabelt till slut här och vad som är roligt att konstatera det är ju att man saknar ju inte Mats Olsson och Thomas Svensson alls i det svenska målet. Peter Gentzel är redan nu en av turneringens bästa målvakter. Kul. Är du överraskad? Nej, det är jag egentligen inte. Peter har ju stått väldigt bra i många år och har ju dominerat nationellt i Redubas liv så att jag är inte överraskad. Men har väl kanske inte fått det där riktiga internationella genombrottet, även om man gjorde många bra matcher i Japan också. Men Peter är fantastiskt duktig nu och vidare en bra insats. Magnus Wislander börjar ju strålande i första halvlek offensivt. Johan Pettersson gör sin bästa match i turneringen. Och så vidare, Stefan Löfgren, Jubi, har många bra svenska glädjeämnen. Frändesjö, fina individuella prestationer. Jag är väldigt nöjd med det svenska spelet hittills. Nu ska vi säga så här att det är inte på långa vägar klart att Sverige når semifinal. För vi har tuffa och hårda Jugoslavien kvar att möta. Hemmanationen Italien bör vi ta. Men Litauen, vi ska varna för Litauen. Det ska man kanske göra. Man ska ta alla motståndare med respekt. Men